Hej allihopa, det är Konja här. Vi är tillbaka hos Walker Family och just nu är vi hos April. Hon gör lite morgonyoga. Alltså så här, vaknar klockan liksom 7 på morgonen. Jag gör lite yoga. Det borde jag också. Men jag tänker vi ska se lite. Hon har tagit en semesterdag idag och jag tänker att hon kanske skulle fokusera lite på att kanske göra någon YouTube-video. Okej, så skolan börjar om en timme för alla tonåringarna. Men April är som sagt den som är vuxen. Jag tänker att jag skulle kolla kalender för jag tänker okej, så vi har jul om 2 dagar. Vi har ingen födelsedag nära i alla fall. Så oj, det är snart vår! Nu är det ju liksom typ så här storm ute. Alltså det så fort de går ut så bara går de hur sakta som helst. Så hon har gjort lite morgonyoga. Jag tänker vi ska låta henne byta om. Byt klädstil. Ja, vadå för? Byt klädstil. Ja, kan jag inte ändra till mig själv? Byt klädstil. Vi ska se vad vi har för några på henne. Vi ska se. Vi tar den här. Se vad det är för något roligt. Okay, så hon blir fokuserad nu när hon gjorde lite yoga. Så. Alltså, jag älskar de här byxorna. Jag tycker de är så snygga. Jag tänker jag ska först och främst faktiskt nu ska vi se, ta en selfie för att här nere så har jag satt upp från att hon var liksom barn sen tonåring och nu vill jag då när hon är liksom vuxen så vore det kul att följa lite med henne. Jag tänker att hon skulle få göra sin första YouTube-video efter det. Vi ska först då som sagt ta en liten selfie eller på stycken. Ska vi ha något typ så filter på typ den? Sådär. Bara för att vi ska kunna hänga upp det på den väggen här med. Jag tänker vi låter henne, hon kan gå in och svara på kommentarer. Och sen ska vi hänga upp. Jag tänker vi tar lite den typ. Lägg till ram. Så man kommer liksom följa henne. Synd om man inte kan ta selfie när de är små barn, men hur som helst. Jag tänker att hon sen skulle spela in som sagt sin första video. Intellektuell vlogg kan hon ta, för jag tänker att hon ska liksom hålla på med typ så att hon visar manicker också. Så hon har fått nya följare. April har ju faktiskt fått en stjärna och hon valde ju då företagspartner. Okej, så att de är på väg till skolan. Vi ska se om vi jag tänker liksom att hon verkligen typ så här presenterar sig liksom och pratar då om jag är väldigt intresserad av programmering och jag liksom gillar även liksom kameror och allt som gäller med datorer och sånt. Så följ gärna mig. Jag tänker medan hon står och filmar in den så kan vi hoppa över och kolla vad Soph gör. Okej, hon är hos Sky. Varför går inte Allison till skolan? Gå till skolan med dig. Så jag tänker att Soph liksom, okej, du behöver ge mat till eller få ta hand om Abel. Okej, så här är det när Soph är barnvakt alltså. Då äter man popcorn till frukost.
Okej, April fick ju såhär Fisksportsförbundet, men absolut, varför inte liksom? Okej, så vi ska se lilla April. Åh, vad arg han är bara för att han är så hungrig. Oh my god, hur mycket räkningar? 29 000. Alltså det är hälften av deras pengar. Jag bara, åh, de har äntligen massa pengar för jag sålde så mycket ur deras möbler. Alltså Abel är så söt. Ah. Han ser jättearg ut. Alltså jag älskar småbarn alltså. Så jag tänker att Soap liksom umgås med honom och ta hand om honom. Du kan liksom ge beröm. Lära att prata kanske. Så vi ska se hur det går. Okej, så att... Så hon håller på med sin video och är snart klar. Jag tror jag suttit och har hon inte fått okej, en antimobbningsstrategi. Nu när Sky får ganska bra betyg har några mobbar börjat hacka på honom. Ska han konfrontera dem med en vass replik eller strunta i dem och hoppas att det väljer en annan? Strunta i dem. Det krävs en hel del självbevarelsedrift, men det går att strunta i mobbarna. Till sist ledsnar de och väljer ett nytt mål. Sky tycker lite synd om den andra ungen, men skolan kan vara en djungel ibland. Ja. Hon har redan medieproduktion. Okej. Presentation av min nya kanal. Här berättar jag om vad för slags video jag kommer ladda upp. Hoppas ni kommer följa mig. Så. Okej, det ringer. Hackattack. Vi upptäckte att Hazel försökte hacka sig in i skolans datorer. Varför ringer de April? Men okej. Vi är inte säkra på vad hon hade för plan, men vi stoppar henne innan. Alltså, jag älskar så att April verkligen är den värsta hacken som bara ringer med att hennes lilla syster har gjort det. En varning borde räcka. Okej. Hayes ansvar föll utom räckhåll mot Gud. Nej, okej. Okej, nej. Latalia är här inne. Okej, så att hon ska få redigera sin video. Redigera videon. Vad var vart den ens för kvalitet? Okej, den var dålig. Okej. Jag tänker att jag tror inte April har så mycket vänner. Jag tänker att, okej, nu kommer jättemycket. När Allison tar en kort paus får hon se att det ligger lite pengar på handfatet. Ska hon lägga dem säkert i sitt eget skåp eller bara lämna in dem så räcker hon lämna in dem. Var fryser hon? Hur kan frysa? De har ju varmt på. Men vi ska se. Jag tror som sagt inte hon har. Jag vet att hon hängde en del med Elmer. Men ni ser, hon har. Ja, just det. Hon borde ringa upp Karma som hon umgicks med. Och skicka ett sms när du har redigerat. De var ju typ nästan bästa vänner. Okej, så att Soph kan ta en personlig dag. För att du tar ju faktiskt hand om om Able idag, antar jag. Vi kan fylla på fyllor uppe på Talia. Okej, så att vi ska se. Och sen så kan du gå upp och gå på pottan när du ätit. Vi ska se, vad behöver han? Okej, så han behöver kanske öva lite mer på tänkande kanske. Så. Så att hon sitter och redigerar sin video. Men jag vet inte varför hon fryser. Vad är det här då? Yrande från sjukdom. Aj då, hon blivit sjuk alltså. Det var inte bra. Okej, så att hon får sitta och redigera sin. Vi kollar lite hur det går. Okej, så Able
Använder du... Okej, jag trodde du skulle gå på pottan dock. Jag tänker att vi får Soph att byta genom ett bubbelbad. Ja, ska ge lite bubbelbad. Nu ska vi se. Jag tänker att vi kollar via Sofs ögon lite. Alltså kolla hur söt han är. Okej, vad händer nu? Okej, det där. Ah, hallå, vart är vi? Varför kan jag inte styra vart hon tittar? Ska inte jag kunna det? Alltså. Okej, jag vill se hur det ser ut från hans. Alltså, Sof är så söt. Okej, vad händer nu? Det bara stannar upp. Nu. Okej, jag vet inte varför hon stannar upp från och till. Och jag tänker att efter det här så kan Sof ge honom lite mat. Ger han djurkex och sen hoppar vi över. Okej, så April ska ladda upp sin video. Vi kan göra... Vi kan... vi ska se, där är den. Så jag tänker att hon laddar upp den. Och så tänker jag att hon kanske då skulle ringa upp Karma. Och kanske de skulle gå ut och äta lite och liksom catch up. Okej, så hon... Och kommer få pengar från detta. Så jag tänker vi... vi ska se. Vi gör så här. Vi åker. Vi tar Karma. Och vi har inte sett Karma sedan hon var ett barn. Vi har inte, eller har vi, nej, jag tror inte vi har sett henne när hon var en tonåring ens. För att de liksom nästan så här gled isär, men jag tänker att detta vore liksom ändå ett sätt för dem att ta upp kontakten igen. För April har nästan spenderat bara sin tid med att sitta och typ chatta och bara sitta vid datorn typ. Vi ska se, vart vill vi att de ska åka? Vi vill att de åker äta någonstans. Vi ska se vart vi hittar någonting. The coffee shop. Här har vi det. Lunchcafé. Det låter ju bra. Okej, så de är framme. Och vi ska se hur... Okej, så jag tänker vi ska ge henne kanske en snabb makeover. Så där, så du fick Karma en liten makeover. Ja, ska vi se, de börjar småprata. Vad ska vi se, de är ändå goda vänner. Och jag tror de hade det innan också. Jag tänker att vi ska låta dem gå in och typ beställa. Här, nu gick den personen bort bara för det. Kan man be om, okej, be om bord. Jag tänker att vi kanske typ så här sätter dem. Ska vi sätta dem här ute kanske? Så vi ber om ett bord. Jag tycker alltså Karma är... Jag kommer ihåg när jag såg att hon var så söt. För det, hon är ju ändå så här ett barn från två simmar som jag gjorde. En familj som jag placerade ut. Så fick de barn också. Var Karma ett av dem? Och jag tycker kolla, alltså hon är så söt. Okej, så April och ber om ett bord. Alltså hon är så trött, April. Okej, så vi ställer åt bordet. Okej, så jag tänker att vi ändå typ tar lite kaffe, en kaffelatte.
Vi ska se vad de har för mat. De har aptitretare och sen har de alltså huvudrätter. Okej, så jag tänker att Karma kanske tar den där. Vad vill April ha? Den här kanske. Jag älskar att de typ bara så börjar prata typ så här, som att de aldrig varit från varandra. Senzibi Jalurba Rinka Yakolo Wabarani Zimze. Jag vet att Karma är typ så självupptagen, för man märker att hon är den som pratar väldigt mycket. April sitter och kollar på mobilen. Alltså, va? April, du har varit för mycket själv så du bara bryr dig om din telefon. Släpp telefonen. Bra, så där. Okej, så hon kollar lite på menyn. Kan du inte prata någonting? Men okej, jag tänker jag får hjälpa lite. Okej, vad fick... April fick någon... Vad är det här? Besatt av sin telefon. Va? Kändisar som är telefonberoende av att kolla sin telefon. Så fort du har lite tid för IT kommer du sitta och trycka på sin skärm. Ibland blir det spända när du inte blir under av sin telefon på ett tag. Va? Det har jag aldrig sett innan. Jag tänker vi hjälper dig. Okej, och sen så... vi ska se... Ta en av vänlig. Du kan fråga om hennes karriär. Vi kan... Varför småpratar de med en massa andra? Okej, så börja prata lite, fråga då liksom vad hon jobbar med. Kan vi sluta prata med de andra? Varför vill jag prata med bror bredvid? Okej, så de... okej, Karma är arbetslös. Okej, så hon sitter i mobilen hela tiden. Ja, precis. Ni pratar ändå lite allmänt. Okej, vad... Klaga på soligt väder. Tänk att vi utan vara romantisk kan vi fråga om hon är singel. Och bara liksom fråga, men för jag tycker det är tråkigt att man inte kan fråga liksom om de bara är singlar eller inte utan att vara typ romantisk. Vi ska se bra klädstilen. Och oj, så det där att tappa maten. Oj, inte så skulle man inte göra. Så vi ska se vänlig. Kan diskutera sina spel eftersom att hon är mycket vid datorn, så det är ju liksom det hon är, hon kan bäst liksom. Hon verkar inte så himla intresserad. Nej. Alltså kolla, hon sitter i mobilen och så sitter surfar på... Karma sitter och pratar och April bara tar upp telefonen typ bara så här, ja, jag surfar på nätet. Okej, så de fick sin mat. Det är lite så här, det gick väldigt bra i början. Nu känns det lite så awkward nästan. Alltså kolla, de pratar inte ens med varandra. Jag vill ju att de ska liksom vara... Du kan berätta något roligt då. Berätta en rolig historia. Och kanske...
Har de inga sådär typ såhär, att de har känt varandra länge? Skämt om gamla tider! Och bara, aha, Men kommer du vadå? ihåg liksom när vi var i Kissen lekparken och sen berätta om liksom massa gamla minnen. Försöka liksom få henne att minnas allting. Oj, nej, Avery börjar lukta! Nu verkar hon på bättre humör, men ja, just det. Ska se, vi kan... Fråga hur hennes dag har varit annars. Diskutera matsmaker. Ah, de är bästa vänner i alla fall. Ah, står det här att de är bäst? Ah, okej, okay, hon somnade. Okej. Okay. Och jag tänkte vi skulle bjuda över henne, men de har inte ens fått in sin efterrätt eller vad man säger. Men ja, jag tänker att vi... Okej, så de är hemma och jag tänker att hon liksom... Ska vi sätta dem kanske typ att de skulle spela lite tv-spel? För det gjorde de alltid när de var yngre. Spela spel för flera spelare. Amazing Racing med Karma. Nu kommer det väl ta 100 år innan de kommer dit för stormen. Nej. Nej, det var visst inte storm längre. Okej, okay, så vi kollar till lite. Oj. Vi ska se. Abel behöver ju faktiskt gå och lägga sig. Så jag tänker att vi ber Sky läs Abel till sömns. Så ska vi se. April. Okej. Okay. Jag tänker liksom så här bara att hon sitter och spelar tv-spel och bara så här. Alltså hon behöver verkligen duscha. Men och liksom som old time där de umgicks. De satt alltid på övervåningen i deras gamla hus och spelade tv-spel. Varför sitter du bara och glor nu? Eller? Okej, så hon vill inte spela, okej. Okay. Så du får, okej. Okay. Du får väl gå upp och lägga dig då. Okej, men du vill dansa, men du vill inte sitta och kolla film. Hamnar Abel... Åh, kolla! Sky sitter och läser. Jag vet inte om Sky och Karma har träffats någon gång. Det känns inte som de har det. Okej, där ligger April och sover. Jag tänker att det är nästan så här. I så fall hade nästan Sky varit nästan att han skulle ha typ en crush på Karma. Nu är hon ju äldre då. Jag kan tänka mig så att när det liksom var tonåringar, att han skulle haft en liten crush. Varför? Ja, nu går han och lägger sig. Så jag tänker att Sky kan gå över och liksom presentera sig och typ prata lite med Karma. Okej, okay, April fryser ihjäl. Vänta lite nu, vänta lite. Kan du vara snäll och bara, vi teleporterar upp dig dit och sen så får du gå och sova. Jag får panik när de är ute i kylan. Så. Okej, så Hazel står och har lite dance moves tills nu att hon ska gå och lägga sig. Okej. Så vi kollar Sky. Han går in till April och... Ah, kolla Talia där. Okej, men du kan ju faktiskt gå på toa innan. Du behöver inte vara jättekissnödig.
tänker när Karma ändå kom hit liksom. Så man kan ju tänka det att nu blev det att han presenterade sig, men de har ju antagligen redan sett, bara att de inte har umgåtts så mycket. Så jag tänker att de kan ändå typ prata lite. Typ, men hur känns det nu att du har fått eget liksom, hus och du har fått barn? Att hon liksom frågar honom liksom. Kan han berätta en rolig historia liksom, att, om Abel liksom, om att vara pappa. Alltså Sky är verkligen, alltså jag tycker han ser väldigt bra ut. Jag kan tänka mig att Karma typ tänker så här, synd att han är så ung och att han redan är upptagen. För annars kanske han, eller så, hon hade velat flirta med honom också. Ta en liten kram och sen ska vi skicka Sky i sängs också. Jag vet inte varför det blev att mina simmar står så jättelänge. Då låter Allison och Sky ha lite myspis när de ändå är i... Båda var vakna. Alltså klockan är 3 och de inte... Har de skolan? Varför då? Det är onsdag imorgon. Okej. Vi skulle behöva... Alltså jag vet inte, jag vill egentligen att han, att Sky skulle få fullt på sin scoutgrejerna liksom. Alla 3 kvar. Jag tänker vi väcker April och bara så att hon kan ta ett bad. Och sen kan du sova igen. Jag tänker att vi även ringer någon sådär, anlitar en dog walker. För att Talia är så himla ledsen. Hon har sin dagliga yoga. Varje morgon börjar hon ju med yogan. Så att för att bli lite fokuserad. Jag tänker att hon kanske skulle... både göra en video och kanske kolla lite vad har hon, jag ska se vad hon har i vad heter det, i programmering. Hon är 8 i programmering. Jag skulle vilja att hon kommer ju komma upp till fullt. Okej, så Hazel sitter och spelar tv-spel hos April. Alltså kolla, hon är så söt. Det ska bli kul att spela med henne eftersom att hon kommer spela eller leva det här typ kärleksfulla livet. Inte det mer typ familjerika kanske. Det kommer bli lite kul att se hur hon är där. Vi ska låta April äta lite frukost. Städa bort dålig mat kan du göra. Och sen ät frukost. Gör lite pannkakor. Okej! Okay. Förväntan inför att öppna presenter. Och det är jul imorgon. Och vi behöver... Okej, okay. Gud vad kul. För till nästa avsnitt så kommer jag ju pynta inför julen. Vad kul. Okej, okay. Så hon har gått upp en sundhetsnivå. Nu kan April ge aromaterapi, massage och utföra triangelposen i yoga. Det jag tänker liksom att det är ändå bra ton. Okej, så hon vill använda sin telefon. Separationsångest från telefonen, va? Gud. Att hon i alla fall håller på liksom med yoga, sen håller fokusen, för sitter man mycket vid datorn. Okej, så hon skulle till jobbet. Hejsa går igenom en fas i livet. Hon plockar upp ett instrument så fort hon chansen, skriker ofta och vrider upp alla volymkontroll till 11. Alltså, va? Okej, så April går runt och städar lite. Alla åker till skolan. Även du, Allison. Där är jag bra. Sky är på väg till skolan. Så det är Soph och Abel dag i dag igen då. Vi skickar hit Soph. Ja, bra, så.
Någonting är trasigt har jag. Vad är det som är trasigt? Jag ser inte. Är datorn? Du kan betala räkningar i alla fall så. Och du kan ta på dig kläder. Du behöver inte gå runt i morgonrocken. Okej, så de är inte så rika längre. Jag vet inte vad det är som är sönder. Här borta måste det vara något. Är det... Gud, jag är blind. Jag hör så väl att någonting är sönder. Är liksom måste ha varmare kläder. Men du ska ju till skolan. Och Sky, varför går inte du ut skolan? Okej, så vi ska se här. Okej, och April ska till jobbet. Alltså, vad är det som är sönder? Ah, diskmaskinen! Anlita reparationsservice. Ja, det är vinterfest imorgon. Och du kan sätta igång och torktumla. Okay, April, har du inte... April, varför går du inte till ditt jobb? Strunt och ät nu. Okej, så vi går upp och kollar till Abel. Aha, vi får så vi tittar till småbarn. April, gå till ditt jobb. Jag drar till Nörkon. Okej, nej, vi är inte så intresserade. Hon ska till sitt jobb, okej. Så Sof ska gå och kolla till Abel. Alltså, hon har verkligen gått upp i vikt, men jag tycker jag låter liksom henne vara. Utan att hon får faktiskt bli lite större. Utan att, för det tycker jag är rätt naturligt. Så inte alla är så här pinsmala typ. Som man såg Hazel blev tonåring. Jag bara, hon har inga former alls! För så har hon varit väldigt... Hon bara gick upp i vikt, sen gick hon ner. Så alltså hon har verkligen varit så här. Det beror lite på vilken situation hon är i livet och så. Utan att nu så är väl inte det hennes viktigaste grej liksom. Vi ska se, har... Okej, så att vi skulle kunna potträna Abel. Och föräldraskap, hjälp med behov. Okej. Studenten får välja sina egna uppgifter till kommande skolprojekt. Ska Allison välja? Hon väljer en lätt. Allison är inte, eftersom att hon har haft väldigt tuff uppväxt så är inte hon så intresserad av själva liksom skolarbeten. Hon vill bara liksom... Men alltså mycket riktigt ett A för sin nybörjar-origami. Okej. Jag tänker att vi skulle... är den där då? Nej, okej. Okay. Så vi kan sätta Abel och ge honom maten där. När de har påtränat. Alltså, Abel. Ah, han är så söt! Jag vill aldrig att han växer upp! Fast jag vill på ett sätt, för att jag vet att han ska ju bli det där. Han ska ju få Allisons lilla där typ blonda med lite röda nyanser i. Lite rödtott. Så det blir kul att se. Ah. Okej, imponera på chefen. Jobba övertid, gör klart sidoprojekt. Gör klart sidoprojekt. Okej, betygningshöjning var bra. Så.
Alltså, han är så söt! Jag dör! Alltså jag skulle kunna sitta hur länge som helst och titta på honom. Åh, nu blev han ens ledsen, eller? Åh, vi skulle behöva släppa ut honom därifrån. Vi ska se hur det går med din matlagning. Kan du pausa maten? Och såklart du är uppe och gör det i badrummet. Kan vi... Vi ska se... Om vi sätter det här, kan du stå och börja fortsätta maten där då? Ni har liksom ett stort kök. Nu är det, visst, nu är det ju Skies. Alltså hon är mer i Skies hus just nu än vanligt sitt egen. Eftersom att hon tar hand om Abel för att de ska kunna fortsätta gå i skolan. Så, sätt ner honom. Jag tänker att Abel kanske skulle gå ut och leka i snön. Okej. Okay. Oh, alltså han springer så fort. Okej, okay, jag vill se detta från hans perspektiv. Okej, okay, springer rakt in i busken nästan. Okej, okay, detta vill jag nog... Okej, okay, vad händer? Okej, okay, så. Alltså, kolla på honom! Han är ingen väntare! Vad är Sophie farmor som inte ser till att barnet har vantar på sig? Okej, hur går det för dig med maten? Okej, du står och borstar tänderna. Men skulle inte du laga mat? Alltså, jag förstår att du tycker kanske om att vara fräsch. Men du behöver inte borsta tänderna hela tiden. Varför, okej, varför vill du inte om jag ställer den där? Kan du göra maten då? Okej. Okej, Sky har jobbat hårt och han är en A-gymnasieelev. Alltså, va? Okej, oh, Hazel har B. Grymt ändå. Jag tänker att de kanske skulle leka till hela familjen. Just gjort en... Vi ska se. Byggens nya kompis med Abel. Och sen Allison kan gå in och göra vad hon, nu, vad hon vill. Okej, okay. Så att Talia behöver ett bad. Ge bad, Allison. Så Abel, eller Sky, det första han gärna kommer hem, bara känner att han vill leka med sin son. Alltså, kolla på honom. Alltså jag måste se, alltså kolla här, jag tycker han är så snygg. Jag vet att du fryser. Fortsätt bygga. Och kan du också ta på dina, varför kan du ta på era ytterkläder? Jag tänker att vi ska låta April gå in till sig. Vi får henne komma dit. Jag tänker att vi skulle... svara på kommentarer. Skolan är dum. Jag borde bara... kunna börja jobba eller leva mitt liv. Kan jag slippa skolan för alltid? Nej, det är därför Sophie tar hand om mitt barn just nu. Framgång i samhället kräver skolgång.
Nej, bli inte vuxen förrän du måste. Alltså hon är ju ändå vuxen för att hon då liksom har ett barn. Men hon... jag förstår att Soph liksom tycker att hon ska ta vara på att... liksom att hon får ändå gå i skolan och allt sånt där. Jag tänker att April skulle ringa anlita en tjänst. Och för om, när ni såg att jag gick igenom huset så pratade jag om att jag tycker att April skulle skaffa sig en katt. Och det är faktiskt vad vi ska göra just nu. Jag vet dock inte om jag satte ut en kattlåda innan. Eller om jag bara satt ut kattleksaker. Okej, så vi ska sätta ut en kattlåda. För vi har mat och vi har kattleksaker och sånt. Vi ska sätta ut... vi ska se vad vi har för några... någon sån här. Jag tänker om man skulle ha en kattunge så kan det vara bra om den kan vara på bottenvåningen. Eller ska vi adoptera en stor och sen så kan den... alltså vi har ingen plats någonstans. Var kan man ha katt? Kan man ha kattlådan i hallen? Nej. Kan vi vinkla den här åt andra hållet? Så där kan vi faktiskt göra. Och så att kattlådan faktiskt kan vara här. Och vi ska bara hoppas att det finns någon fin eller så här, någon fin katt nu som kommer passa för April. Okej, okay, så vi ska se. Vi ska adoptera en katt. För April har ju faktiskt här alltid velat typ ha ett husdjur. Och hon gillar katter. Okej, okay, vi ska se. Och Henry var söt. Alltså gillar man Chupan för att den såg helt typ galen ut. Eller Kuro. Rackatus. Jag funderar på den här. En hane. Vi tar Kuro. Jag vet dock inte vilket hus det kommer komma till. Jag kan gissa att det kommer till Hazel säkert. Eller jag vet inte vilket som är liksom som huvudhus eller man ska säga. Jag tänker att du kan lägga dig och ta en tupplu tills de kommer. Där ser jag att någon kommer, va? Vi ska se. Vart har vi kissekatten då? Aha, han kanske inte satte ut den än bara. Okej, okay, så där. Okej. Okay. Och det var okej, okay, det var ingen kattunge. Okej. Okay. Så att vi går och träffar Kuro. Välig presentation. Alltså jag älskar hans bara outfit. och vi kommer adoptera Kuro. Alltså kolla! Att April ska få sitt egna husdjur. Tänker liksom, det är julafton imorgon så att det är typ en tidig julklapp till sig själv. Så jag tänker vi klappar och erbjuder. Okej, ja, vi vill adoptera Kuro. Kuro Walker. Jag tror han fick heta det faktiskt. Jag tänker inte ändra ens namn. Vi går hit med Kuro. Så vi går över till oss och eller så till April och så kan hon kalla dit Kuro och liksom visa att det här är faktiskt ditt hem. Jag tänker att vi skulle låsa så att, att han inte kommer in. Eller kan man låsa för bara ett specifikt djur?
Kan man inte låsa? Måste man bara låsa för alla? Lås dörr för alla katter. Så att inte Kuro kommer springa runt till alla hus. Tänker jag. Sådär, så att nu kommer liksom automatiskt Kuro gå in till April. Så vi ska klappa och ge en god bit. Vi ska erbjuda vänskap. Så att de blir vänner. Sky, kan du gå ut med din hund? Han sitter hela tiden och vill... Okej, och Abel behöver läggas i sängen. Allison, du, din son behöver läggas i sängen. Så att April, kolla hon är så här, leker med Kuro. Prata med. Lek med laserpekare. Och sen tänker jag att vi kanske då skulle visa att här att ropa till Kur att komma och äta. Okej, jag tror att April kommer somna nu. Jag ska ändå låta henne skickas till säng sen. Vi ska få alla att lägga sig för att, oj jäklar vad högt hon har på musik. Alltså Hazel, sitter och chattar och lyssnar på jättehög musik. Har hon några... Jag känner ni? Jo, det är Brenton. Du kan skicka ett sms. Och jag tänker sen att du gör dig lite mat. Eller du kan ju äta, finns inte matrester? Nej, så gjorde det aldrig. Så du får göra varma mackor, det tycker jag är så typiskt, typ tonåringsmat. Och sen så, just det, har du gjort dina läxor? Har någon gjort sina läxor? Nej. Ni kanske ska göra läxor. Allison, gör dina läxor. Och när Abel har kommit hem så ska du även göra dina läxor. Så. Okej, vi ska se hur det går för Soph. Okej, så hon är där. Hur gick det med hennes målning? Jag tänker att vi ska sälja den för att tjäna lite pengar. Men jag tänker jag ska avsluta den här delen här. Och sen så kommer vi fortsätta i morgon när det är julafton. Och det ska bli så kul att jag vet inte riktigt om de skulle kanske fira julen hos Sky. Eller så skulle de kunna göra det hos April också. De har väldigt stora hus. Men jag tror vi gör det kanske hos Sky. Jag kommer som sagt ändå pynta lite grann hos alla, men ett kommer jag väl kanske pynta mest hos. Vi avslutar den här delen här. Och ni ser att jag har inte riktigt liksom kommit in i än att hoppa mellan alla. Man blir ändå sådär, fast jag tycker att det är rätt bra hittills att när, säg då, nu när jag följde med April mest i det här avsnittet, när hon då gjorde en video så kunde jag bara hoppa över och kolla lite, typ, ah, men hur går det för Abel? Nej, har vi en skräpplanta? Oh my god, nej. Jag vill inte. Ja, så ni förstår grejen, att då kan man hoppa över till någon annan lite grann. Och kolla, Allison, ni sitter och läser läxor. Så som sagt, så nästa avsnitt kommer vi fira lite jul. Och det blir liksom Abels första julafton. Så jag hoppas att ni tyckte det är kul att följa med i det här, liksom, den här
i de här avsnitten, den här legacyn. Och glöm inte att likea, subscriba och skriv gärna en kommentar. Och jag tar gärna emot tips vad ni tycker typ, om någon person ska göra någon viss grej och så vidare. Och för det är ju roligt om ni är med och liksom typ bygger stories kring personerna. Så hörs vi nästa gång. Hej då!